Om en tjej, ja, det är allihopa, dags för en video. Tänkte köra igenom nästa startinställe. Jag körde första jag kunde komma på. Superstyle, vi har nog med lovet då. Supergubbe. Skygg. Och kanske inte riktigt vet man stavar till skägg stup, men jag kör på. Kort video kommer det bli idag dock, för jag ska göra en kort video där bara. Jag gillar grafiken. Okej, antingen har ni det start bra eller så har ni inte alls typ. Har jag den här fina grejen? Jag var att spela med på E. Lägger lite nice. Det är inte 25. Oj, jag kanske glömde luten förra. Oj då. Ni kanske satt där och bara, nej. Varför lutar du inte för? Jag kommer nog skicka lums till den här gubben till nästa, eventuellt nästa avsnitt. Och de här är så stötta. Jag tänker inte döda den. Eventuellt kommer jag skicka det här och lums alltså till den här gubben i nästa avsnitt. Bloody Warcraft, okej. Okay. Det ser verkligen ut som jag kan de här questen, inte sagt. Det kan jag verkligen inte. Just det, ja. Why you break your home? Our home. Ja, det här går väldigt trögt. Jag passar inte videon nu, skickar looms. Jag vet inte om det blir med looms. Här är looms. En sån här historia väl två. Boja, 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 boja. Dwarf den här gången blev det. Not human. Jag var ju så bra. Ofta har jag gjort precis 999. Eller är bara något de skriver. Så lägger det på. Då missar jag ett quest där. Oj då. Ja, ni såg säkert. Jag är så dum om vissa quest. Oj. Nej, det var ett sagt nu när det är det. Härligt. Det här är typiskt hunter-grej. Det vill jag mogga någon gång om de hade haft show. Oj. Nej. Nej.
Stig björn, jag vill inte döda den. Jag råkar komma emot knappen. Björn är grymt kula. Things I can make it from here. Okej. Okay. Oj, det var visst uppe. Ah, marsberg. Jag bryr mig inte. Okej, jag bryr mig kanske lite grann. Åh, de har tagit bort här var det de här stod förut. Och nu står de här nere. Och förut stod de där. De här attackerade. De attackerade inte, de bara stod här typ. Random också stod de där uppe. Så. Oj, varför jag så för? Så var det där typ äldre typen av dem typ. Man kan säga att det typ var äldre av dem. Jag vet inte riktigt hur långt explain. Superkort video idag. Ledsen för det. Det blir korta videos. De här kommer gå det här kommer gå ännu mer på för att det spelar inte in full potential. Men jag lämnar in det här questet så är det klart, okej? Okay? Vi kan köra 4 quest i videon. Så kör vi. Om det här kanske var 4-5. Eller 5 quest i videon. Det kan vara 4 idag, jag vet inte. Men spelar roll. I alla fall. Tack för att ni har tagit nöjen att titta på mig. Och vi ska se om man kan ställa sig. Nej, man ska inte kunna stå där tydligen. Kan inte orda min björn heller att stå där. Jag vill inte det här med att man inte får ställa, men... I alla fall, tack för att ni har look. And goodbye, my friend. Hej då.